Rasmus Sterner, 19 år, vart ifrån? Jag är från Eskilstuna. Eskilstuna, ja. Yes. Här finns det musik. Yes. Vad tänker du framföra för låt? Jag tänkte framföra en egen låt. En egen låt som jag har skrivit till min flickvän. Vad heter du? Alice. Alice? Yes, det heter även hon. Och vad heter hon? Nej, vild gissning, okej. Okay. Varsågod, Rasmus. Tack. Whatever you do, whatever you say, you make me feel that way, baby. No, I'm not the one who let you go. I hold you forever, not lost in the snow. Whenever it's dark, I will hold you tight and stay with me, girl, and I will shine as your light. 'Cause I say stay with me in the middle of the night and say my name when you are sleeping tight. Then I know I wanna be with you. Yeah. Wherever you are, whenever you talk, you sure know how to walk, unlock the weight in my heart like no one else. Baby, you and me are like the story of du har en jättefin ton, men jag känner inte direkt att du levererar någon utstrålning. Du lyckas inte fånga mig och beröra mig i alla fall. Och att bli artist är så mycket mer än att bara ha en fin ton. Det är sant. Ja. Det är inte färdig för det. Tack för att du kom. Tack i alla fall. Tack. Hälsa alldeles mycket. Du kan låta oss. Yes. Tack. Hej. Ha det bra.